Ja, men jag gjorde en anmälan. Tristan kommer på alla dagar. Men då måste du ju veta vem han är. Ja, men det var ordet jag fick. Jag vet att man har tagit. Okej, men i så fall får jag ju klippa honom igen. Klippa honom? Ja, för att ni har ju inte säkrat ID. Så hur ska jag man... vet inte om de är. Du kan kolla det. Det är väl ditt jobb. Ja, jag har redan fuckat ut. Hej Rasmus! Alla, hej. Jag ska prata med dig. Din mamma är en hora. Vad för helvete! Du är just... Och som man kan se här så var det ju en afrikan som av någon anledning är här i landet som spottade på mig. Och sen grep jag honom och var det första han och hans 10 kompisar gör, de börjar gråta. Och det är ganska vanligt för de är så jävla fega att man inte fattar hälften. Han spottar på mig och när jag reagerar och griper honom och säger du är gripen. Och sen kommer det 2 poliser och tar honom. Då reagerar han och hans 10 kompisar genom att gråta och ropa nej, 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 det var honom som attackerade honom. De är så jävla fega. De är så jävla fega de här ligisterna att man inte fattar. Och det tycker jag är mycket intressant. Men det är såklart också så att om Region Nords polisregionschef som heter Mikael Lindahl hade velat att det här inte skulle hända, då hade han ju gjort en större poliskommandering. Men han vill ju att detta ska hända. Det är klart. För det är egentligen inte meningen att när jag blir spottad på när jag har ett möte, då ska jag själv gripa den afrikanen som spottar på mig. Det är inte helt så det ska funka. Men! Jag gör ju gärna det när det är nödvändigt. För jag kan inte stå här och säga till svenska killar och män att de måste agera när de blir förnedrade och inte jag själv gör det. Då skulle jag vara en jävligt dubbelmoral. Men jag vill inte vara det. Jag vill gärna vara att jag kan göra ungefär som jag säger man ska göra. Så det var därför det hände så. Och det är klart, det är lite konstigt ändå. Att jag står och pratar om att det är väldigt lugnt i norr. Och att i Piteå är det inte så många problem. Men då visar sig ju verkligheten att den är inte helt så. Kanske det är somliga problem i Piteå. Beroende på vem man är och vad man säger, skulle jag säga. För jag tänkte att om det är några vanliga svenska tonåringar som säger ganska öppet till såna där. Att de inte gillar islam och de tycker att Mohammed var en jävlig våldtäktsman och mördare. Som han ju var. Då kanske det blir många fler här i Piteå som blir spottade på och attackerade. Så det är så. Och det är lite trist, men det mest trista är såklart reaktionen. Alltså de har ju vänt sig att de kan förnedra och spotta på folk och det händer inget. Det är därför de gör det. Och det är därför att den här, ja jag vill inte säga horungen för jag vet ju inte om hans mamma överhuvudtaget tar pengar för detta. Men den här afrikanska personen, att han blir så jätteförvånad på arg. Det är ju för att de inte vana att någon enda svensk reagerar på att de spottar på folk. De är inte vana vid det. Och därför blir det ju så här att både han och hans kompisar blir ju jättearga och jättebesvikna och jätteförvånade. För vad fan händer? De är ju vana i 20 år att de kan spotta på varenda jävla svennejävel som de ser och det händer ingenting. Och nu är det någon idiot svensk som andra kallar en dansk även som säger du är gripen, du ska stanna här för du spottade på mig. Det är ju helt ofattbart.
då är det ju så att jag verkligen förändrar bilden på hur man ska bete sig här. Det är en chock. Och det är ju, får jag bara säga, nog en nödvändig chock egentligen. Och sen får jag också säga att det är ju mycket mer övertygande än vad jag kan säga. Jag kan säga att verkligheten är som jag tycker verkligheten är. Men det är mycket mer övertygande om folk får se vad verkligheten är.